Jennifer påstår att rektangeln B har större area än rektangeln A. Stämmer det? Motivera. Ska vi titta. Så arean av A först. Så har vi x addar med 6. Multiplicerar med x och 3 med 4. Så vi multiplicerar in x då. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar vi 4x och sen om vi multiplicerar in 6 så har vi addar med 6x. Så tar vi med 24. Så har vi x upphöjt till 2, addar med 2x. Så tar vi med 24. Det är arean av A. Arean av B då. Då har vi x addar med 5 i parentes. Multiplicerar med x och 3 med 3 i parentes. Så om vi skulle multiplicera x då så har vi x upphöjt till 2, så tar vi 3x. Sen har vi addera med 5x, så tar vi med 15. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2x, så tar vi med 15. Det här är arean, så det måste vara area enhet. Areenhet här också. Så om vi skulle svara på den frågan, stämmer det att rektangel B har större area än rektangel A? Jo, därför att vi har ju minus 24, så det spelar ingen roll vad det är x då. Vi har ju minus 24 för A och vi har minus 15 för B. Så om x är, vi säger x är 10, så har vi, här är det 100. Addar med 20, så tar jag med 15, är större än 100. Addar med 20, minus 24. Så det är sant att rektangel B har större area än rektangel A.